Åh, tjejnar du. Idag så fick jag ett jävla tips, du vet. Utav en Tiahölmare. Tiahölmare, du vet. Oj, oj, oj. De tror det är något. Det är det i alla fall inte. Men i alla fall. Han var ifrån Tiahölm. Han sa, man ska lägga käringar på hög, du vet. Då så har man ju reserv, du vet, ifall förhållandet rasar neråt. Då har man ju att man kan plocka det ifrån högen då. Ja. Så då så har man letat upp käringar, du vet, på det här snapshot som det kallas nu för tid. Det är snapshot där, jajamän. Ja. Men det, så är ni inte att göra. Det är ett helsikes jävla problem bara. Men kärringar. Speciellt när ni inte är våta. Ja, kärringar är ett problem. Skaffa aldrig kärring. Hej massa.